Morgondagens underbara värld, del 2. Den sociala misären är enorm i många länder. Om vi tittar på de folkrikaste nationerna, där långt mer än hälften av världens befolkning lever, vad finner vi där? Analfabetism, okunskap, bakåtsträvande, svält, sjukdomar, människor som lever i ofattbar fattigdom, misär, stank bortom all beskrivning i länder som Kina, Sydostasien, Indonesien, Thailand, Indien, Mellanöstern, Afrika. Då ska kungen säga till dem som står på hans högra sida: kom, ni min fars välsignade, och ta emot det rike som stått berett för er sedan världens skapelse. För jag var hungrig, och ni gav mig att äta. Jag var törstig, och ni gav mig att dricka. Jag var främling, och ni tog emot mig. Jag var naken, och ni klädde mig. Jag var sjuk, och ni besökte mig. Jag var i fängelse, och ni kom till mig. Svält, sjukdomar, epidemier. Offer för hungersnöd och utbredda epidemier och sjukdomar. På många platser dör runt hälften av alla spädbarn under sitt första levnadsår. Eländiga förhållanden för människor, dåliga bostäder, dålig mat och brist på kläder. Denna världens civilisation har gjort framsteg bakåt. Den har blivit dekadent, rutten, smutsig och går nu mot sin egen undergång. Men framtiden är inte hopplös. Den nuvarande onda världen ska bytas ut i vår tid av den kommande lyckliga, underbara, glada, fredliga morgondagens värld. Folk ska resa sig mot folk och riken ett rike. Det ska bli stora jordbävningar och svält och pest på den ena platsen efter den andra, och skrämmande syner och väldiga tecken från himlen. Men innan allt detta händer ska man gripa och förfölja er. Man ska utlämna er åt synagogor och fängelser och ställa er inför kungar och ståthållare för mitt namns skull. Då får ni tillfälle att vittna. Bestäm er för att inte förbereda några försvarstal. För jag ska ge er en mun och en vishet som ingen av era fiender ska kunna stå emot eller säga emot. Ni kommer att bli förrådda till och med av föräldrar och syskon och släktingar och vänner. Och en del av er ska man döda. Och ni kommer att bli hatade av alla för mitt namns skull. Men inte ett hår på ert huvud ska gå förlorat. Genom att stå fasta ska ni vinna era själar. Vad har religionen gjort? Motvilligt får man konstatera att det etablerade religiösa organisationer som bekänner Yeshua Messias namn och undervisning uppvisar den diametrala motsatsen till efterföljelse. Man fördömer det seder som han utövade. Al popolo cristiano di iniziare con questo digiuno un cammino di vera conversione per affrontare vittoriosamente con le armi della penitenza il combattimento contro lo spirito del male. Istället följer man det hedniska seder han fördömde. Den här världens så kallade kristendom har tagit namnet Jesus, proklamerat till världen att Jesus från Nazaret var Kristus, Messias, har predikat i hans namn med ett budskap om hans person, men det förkastar hans evangelium, Toran. Evangeliet Gud sände till hela mänskligheten genom honom, det evangelium han undervisade om, de goda nyheterna om Guds rike.
och skriv till ängeln för församlingen i Laodicea. Så säger han som är Amen, det trovärdiga och sanna vittnet, upphovet till Guds skapelse. Jag känner dina gärningar. Du är varken kall eller varm. Jag skulle önska att du vore kall eller varm. Men eftersom du är ljum och varken varm eller kall ska jag spy ut dig ur min mun. Du säger, jag är rik. Jag har fått rikedom och behöver ingenting. Och du förstår inte att just du är eländig, ynklig, fattig, blind och naken. Jag råder dig att köpa guld av mig som är renat i eld så att du blir rik. Och vita kläder att skyla dig med så att din skamliga nakenhet inte syns. Och salva att smörja dina ögon med så att du kan se. Alla som älskar tillrättavisar och tuktar jag. Visa därför iver och vänd om. Se, jag står vid dörren och knackar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Just nu finns det två alternativ. Himmel eller helvete. Antingen finns det en levande Gud med suverän och total makt som mycket snart kommer att ingripa i denna världens händelser och rädda mänskligheten från sig själv. Annars hotar oundvikligen den utplåning som nämnts tidigare. Det finns inga andra alternativ. Vad har vi att vänta av morgondagen? När den suveräne regenten, Jesua Messias, kommer åter till jorden, redan krönt som kungars kung, i stor makt och ära av Gud den allsmäktige, kommer hedniska nationer att angripa honom. Men han kommer för att regera med gudomlig kraft. Vilken parodi! Att folk ska behöva tvingas till att vara lyckliga och få leva i överflöd och glädje. Och jag såg himlen öppen och se en vit häst. Och han som satt på den heter Trofast och Sann. Och han dömer och strider i rättfärdighet. Hans ögon var som eldslågor. Och på sitt huvud bar han många kronor. Han hade ett namn skrivet som ingen känner utom han själv. Och han var klädd i en mantel som var doppad i blod. Och hans namn är Guds ord. De himmelska herrarna följde honom på vita hästar. Och de var klädda i vitt rent linne. Ur hans mun kom ett skarpt svärd som han ska slå folken med. Och han ska styra dem med järnspira. Och han trampar Guds, den allsmäktiges, stränga vredes vindpress. Och på sin mantel och på sin höft har han ett namn skrivet. Kungarnas kung och herrarnas herre. Hur tillkommer Guds rike eller idealsamhället? Profeten Daniel i Gamla testamentet hade en syn. Kom ihåg att denna underbara världsordning inte kommer att uppnås omedelbart. Varje steg av dessa snart kommande händelser ligger i öppen dagen för våra ögon i biblisk profetia. Samma Jeshua Messias som vandrade över kullarna och dalarna i det heliga landet och på gatorna i Jerusalem kommer tillbaka igen. Det har han lovat i sitt ord och hans löften kan inte göras om intet. Daniel kunde tyda kung Nebukadnessars dröm i Babylon om en stor staty och han förklarade dess betydelse om det världsriken som har varit och det som ska komma. När du och konung låg på din bädd började du tänka på vad som kommer att ske i framtiden. Och han som uppenbarar hemligheter lät dig veta vad som ska ske. För mig har denna hemlighet uppenbarats. Inte för att jag är visare än alla andra levande varelser,
utan för att uttydningen skulle kungöras för konungen så att du förstår ditt hjärtas tankar. Du, o konung, såg i din syn en stor staty framför dig, och den var hög och dess glans överväldigande. Den var förskräcklig att se. Huvudet på statyn var av fint guld, bröstet och armarna av silver, buken och höfterna av koppar, benen var av järn och fötterna delvis av järn och delvis av lera. Medan du såg på den revs en sten loss, men inte genom människohänder. Och den träffade statyns fötter av järn och lera och krossade den. Då krossades allt sammans. Järnet, leran, kopparn, silvret och guldet. Och allt blev som agnar på en tröskloge om sommaren. Och vinden förde bort det så att man inte längre kunde finna något spår av det. Men av stenen som hade träffat statyn blev det ett stort berg som uppfyllde hela jorden. Detta var drömmen, och nu vill vi säga konungen vad den betyder. Du, o konung, konungarnas konung, som himmelens gud har givit rike, väldighet, makt och ära, i din hand har han gett människorna, djuren på marken och fåglarna under himlen, var de än bor, och han har satt dig till herre över allt sammans. Du är det gyllene huvudet. Men efter dig ska uppstå ett annat rike, obetydligare än ditt, och därefter ett tredje rike av koppar, och det ska regera över hela jorden. Det första liknade ett lejon, men det hade vingar som en örn. Medan jag ännu betraktade det rycktes vingarna av djuret, och det restes upp från jorden så att det stod på två fötter som en människa, och det fick ett mänskligt hjärta. Sedan fick jag se ännu ett djur, det andra i ordningen. Det liknade en björn, och det reste sig på sin ena sida, och i gapet hade det tre revben mellan tänderna. Det fick befallningen, stå upp och sluka mycket kött. Därefter fick jag se ett annat djur som liknade en leopard, men på sidorna hade det fyra fågelvingar. Djuret hade fyra huvuden och det fick stor makt. Sedan fick jag i min syn om natten se ett fjärde djur. Mycket förskräckligt, fruktansvärt och starkt. Det hade stora tänder av järn, det uppslukade och krossade, och det som blev kvar trampade det under fötterna. Det var olikt alla de tidigare djuren och hade 10 horn. Men medan jag såg på hornen fick jag se hur ett annat horn sköt upp mellan dem. Ett litet horn som stötte bort 3 av de förra hornen. Det hornet hade ögon som liknade människoögon och en mun som talade skrytsamt. Romarriket, 31 före Kristus till 476 efter Kristus, uppdelat i östra och västra romarriket. Det här ger en bild av den katolska kyrkan som restes upp ur ruinerna av det fallna romarriket. Det började med solguden Konstantin, som tvingade hela riket att bli kristna, inklusive hedningar och barbarer, följt av katolska kyrkan i Rom med påvar som var värre än barbarerna. En mörk tid i historien. Romersk katolska kyrkan mördade under cirka 900 år mer troende än någon annan makt gjort. Sedan har den gamla ormen slingrat sig in i den europeiska unionen, som är en fortsättning på romarriket och järn- och stålunionen, vilket också hade som mål att få världsherravälde. EU beskriver sig helt klart som skökan i olika dekret och har dessutom symbolen Europa och tjuren utanför parlamentets högkvarter i Bryssel. Det fjärde riket ska vara starkt som järn, för järnet krossar och slår sönder allt. Så som järnet förstör allt annat ska också detta krossa och förstöra. Och att du såg fötterna och tårna vara delvis av krukmakare lera och delvis av järn, det betyder att det ska vara ett splittrat rike. Men med något av järnets fasthet.
Du såg ju att där var järn blandat med lerjord. Att hårna på fötterna delvis var av järn och delvis av lera betyder att riket ska vara delvis starkt och delvis svagt. Att du såg järnet vara blandat med lerjord betyder att människor ska blanda sig med varandra genom giftermål, men att de inte ska hålla samman, lika lite som järn kan förenas med lera. Eden upprättas. Men i de kungarnas dagar skall himmelens Gud upprätta ett rike som aldrig i evighet ska förstöras, och vars makt inte ska överlämnas till något annat folk. Det ska krossa och göra slut på alla dessa andra riken, men själv ska det bestå för evigt. Du såg att en sten revs loss från berget, men inte genom människohänder, och att den krossade järnet, kopparn, leran, silvret och guldet. Präster i 1000 år. Och jag såg troner, och de som satt på dem fick rätt att döma. Och jag såg själarna av dem som hade blivit halshuggna för Jesu vittnesbörd och Guds ord, och som inte hade tillbett vilddjuret och dess bild, eller tagit emot märket på sin panna eller sin hand. De levde och regerade med Kristus i 1000 år. Men de andra döda levde inte förrän de 1000 åren hade gått. Detta är den första uppståndelsen. Salig och helig är den som har del i den första uppståndelsen. Över dem har den andra döden ingen makt, utan de ska vara Guds och Kristi präster och regera med honom i 1000 år. Först kommer krig. Men innan detta sker kommer världens nuvarande kaos, eskalerande krig och globala stridigheter att utmynna i enormt stora världsproblem. För då ska det bli en så stor nöd att något liknande aldrig förekommit från världens begynnelse och ända fram till nu, och inte heller ska komma. Hade inte den tiden förkortats skulle ingen människa bli frälst. Men för det utvalda skull kommer den tiden att förkortas. Vid detta klimax skulle ett dröjsmål resultera i att allt liv på jorden utplånas i en sista stor förintelse. Lejonet av Juda, som den uppståndne Messias for upp till himlen i ett moln, så ska han på samma sätt återvända till jorden. Men denna gången som stridsmannen, lejonet av Juda. Han kommer som konungarnas konung och herrarnas herre för att upprätta sitt rike och regera över alla länder på jorden, och han ska styra dem med järnspira. Då ska de insomnade i Messias som tjänat honom varit ledda av Guds heliga ande ända från Adam till det heliga i vår tid komma att stiga upp i en gigantisk uppståndelse och göras odödliga. Allt kommer att ske i den ordning som han bestämt. Då ska människosonens tecken synas på himlen, och jordens alla folk ska jämra sig när de ser människosonen komma på himlens moln med stor makt och härlighet. Med starkt basunljud ska han sända ut sina änglar, och de ska samla hans utvalda från de 4 väderstrecken, från himlens ena ände till den andra. När människosonen kommer i sin härlighet och alla änglar med honom, då ska han sätta sig på sin härlighetstron. Templet i Jerusalem. Han kommer att regera från det nya templet i Jerusalem. Möjligen det som beskrivs i den vision Hesekiel hade i sin bok från kapitel 40 och framåt. Det är viktigt att veta att vi ska tillbringa 1000 år med honom här på jorden. Det är här han ska upprätta sitt rike.
Inte i himlen eller på någon annan planet. Det är inte heller frågan om någon symbolisk tolkning. Men du, människobarn, förkunna nu för Israels hus om detta tempel så att det skäms för sina synder. Låt dem mäta byggnadsverket. Om de då skäms för allt vad de har gjort, så upplys dem om och beskriv för deras ögon templets plan och inredning med utgångar och ingångar, alla former och alla stadgar och lagar som gäller, så att det ger akt på hela dess form och alla lagar om det och följer den. Så är lagen om templet. På toppen av berget ska hela området runt omkring vara högheligt. Detta är lagen om templet. Är han välkommen? Kommer mänskligheten att jubla av glädje och välkomna honom i frenetisk extas och entusiasm? Nej, den kommer inte att tro, eftersom falska apostlar och ohederliga arbetare har bedragit dem och i sin okunskap påstått att han till och med är antimessias. Påve Francis. O Dio nostro padre, concede al popolo cristiano di iniziare con questo digiuno un cammino di vera conversione. Sådana människor är falska apostlar, oärliga arbetare förklädda till kristna apostlar. Och inte undra på det. Satan själv förklär sig till en ljusets ängel. Då är det inte underligt om även hans tjänare förklär sig till rättfärdighetens tjänare. Men det ska få det slut som deras gärningar förtjänar. Ursula von der Leyen. In just under 300 days, Europeans will take to the polls in our unique and remarkable democracy. As with any election, it will be the time for people to reflect on the state of our union and the work done by those that represent them. Gå ut från henne, mitt folk, så att ni inte deltar i hennes synder och drabbas av hennes plågor. Hennes synder har nått upp till himlen och Gud har kommit ihåg hennes brott. Kom, jag ska visa dig domen över den stora sjöken som tronar på väldiga vatten. Jordens kungar har horat med henne och jordens invånare är berusade av hennes otuktsvin. Mahmoud Abbas. إننا نحذر من محاولات تهجير شعبنا في غزة إلى خارجها. Varför rasar hedna folken? Varför tänker folken förfängliga tankar? Jordens kungar reser sig och furstarna rådslår med varandra mot Herren och hans mode. Sadus från Kathmandu. देखो रदीप ये जो राम मंदिर का मुद्दा है वो तो पब्लिकली हम सबने देखा कि कांग्रेस den som förkastar mig och inte tar emot mina ord har en domare över sig. Det ord som jag har talat ska döma honom på den yttersta dagen. Yahya Sinwar. Ya Sinwar انت مقتل ولا شعبك انت اللي بتقتلنا يا سنوار مش الجيش الاسرائيلي انت اللي بتقتل فينا قاعد Du ser, dina fiender larmar och de som hatar dig lyfter huvudet. Mot ditt folk har de onda planer. De rådslår mot dem som du beskyddar. De säger, kom, vi utrotar dem så att det inte mer är ett folk och så att ingen mer tänker på Israels namn. Den kristna kyrkan. En del av den kristna kyrkan anser att Gud övergivit sitt uttalade folk Israel och att kyrkan har övertagit dess roll. Det har till stor del övergivit Guds undervisning i Toran och tror sig leva i ett nytt förbund med Jeshuas kärleksbud som grund. Detta kallas allmänt för ersättningsteologi.
men det är en falsk teologi av en förledd kyrka. Gud har aldrig övergett sitt utvalda folk Israel, för han kan inte överge sina löften. Ordet kyrka finns dessutom inte i Bibeln. Så säger Herren genom Jeremia. Så säger Herren, han som har satt solen till att lysa om dagen och månen och stjärnorna till att lysa om natten i ordnad gång. Han som rör upp havet så att dess böljor brusar. Herren Sebaot är hans namn. Om denna ordning inte längre består inför mig, säger Herren, först då ska Israels släkte upphöra att vara ett folk inför mig för alltid. Så säger Herren, om himlen där ovan kan mätas och jordens grundvalar där nere kan utforskas, först då ska jag förkasta hela Israels släkte för allt vad de har gjort, säger Herren. Militära styrkor kommer att strida emot honom. Israels fiender kommer att försöka bekämpa och förgöra honom. Uppenbarelseboken nämner vilddjuret. Det är icke helt obekant att återuppståndna romarriket, EU, katolska kyrkan och islam. Och de 10 hornen du såg är 10 kungar som ännu inte har fått något rike. Men tillsammans med vilddjuret får de makt att för en timme regera som kungar. De har ett och samma sinne och ger sin makt och myndighet åt vilddjuret. Det ska strida mot lammet. Men lammet ska besegra dem tillsammans med sina kallade, utvalda och troende. Eftersom han är herrarnas herre och kungarnas kung. Jerusalem intas. Folk kommer att vara fullt upptagna med den kommande slutstriden mot Jerusalem då Messias kom tillbaka. Med övernaturliga krafter kommer han att gå ut i strid mot dessa hedna folk som kämpar mot honom. Se, Herrens dag kommer. Då ska man dela bytet bland er. För jag ska samla alla hedna folk till strid mot Jerusalem. Staden kommer att intas, husen plundras och kvinnorna våldtas. Halva staden ska föras bort i fångenskap, men återstoden ska inte bli utrotad. Vi har i det här avsnittet tittat närmare på det sociala tillståndet i världen, där i de folkrikaste nationerna långt mer än hälften av världens befolkning lever i analfabetism, okunskap, svält, sjukdomar och en ofattbar fattigdom. Denna världens civilisation har gjort framsteg bakåt. Världens religioner fördömer det seder vår frälsare utövare, men säger sig ändå tro på honom. Istället följer man det hedniska seder som han fördömde. Man har förkastat hans evangelium, Toran, kärleksevangeliet Gud sände till hela mänskligheten genom honom. Det evangelium han undervisade om, de goda nyheterna om Guds rike. Vi har att välja mellan himmel och helvete. Vad vi väljer bestämmer vår framtid. En underbar tillvaro i evighet eller evigt mörker. Daniels vision om världsriken som varit, är och skall komma och att Eden upprättas här på jorden. Vi har nämnt den plågsamma tiden innan han kommer och hur blir han egentligen mottagen av världen. Det sorgliga tillståndet i den kristna kyrkan, avfallet och ersättningsteologin och slutstriden om Jerusalem när staden intas. Men det finns hopp för framtiden. Bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte försäljas eller på annat sätt ge någon inkomst. Endast avsedd att skänkas som gåva till de som tror och vill veta mer om det kommande riket. Arbetet med produktionen har helt och hållet skett av kärlek till Guds ord och våra tappra försök att få veta sanningen.
Varje liten gåva tas emot med stor tacksamhet. Swish 0735 26 75 56. Och Gud rikligen välsigna dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.